Vi har faktiskt eh, två gäster med oss i studien, eh, studion det är för att prata just om bränslepriserna. Vi har Martin Kinnunen från Sverigedemokraterna tack, och Peder från Bränslebrådet. Välkomna! Hej. Tack, tack, tack! Jag börjar med att fråga, bränslepriset, eh, det är väldigt, väldigt dyrt just nu. Hur, hur står det till med, med bränslepriset i Sverige? Peder? Jag börjar. Mm. <hör> um, man kan väl säga så här att vi har ju haft eh, rekordhöga priser väldigt länge. Innan kriget bröt ut så hade vi ju redan då världens dyraste diesel. Det har inte blivit bättre av just hela krigssituationen. raffinerier som har stängts ner som har hållit på med till exempel biodrivmedel, biobränslen. Vi har en brist på biobränslen och det är ju den som gör just nu att det är så fruktansvärt dyrt att tanka. Det är den bidragande orsaken. Mm. Och frågar fråga dig, Martin Kinnunen, vad, vad behöver man göra? Jag tror att det är som alltså alla kollar på det här som tankar, är hur får vi ner priset? Vad behövs göra för att det ska bli billigare vid pumpen? Ja precis, Man kan ju prata om massa olika faktorer som ligger bakom prisökningarna. Men grundläggande i Sverige ändå, att vi har, polit, vi har en majoritet av partierna som har velat åstadkomma världens högsta dieselpris. och Då har de också fått världens högsta dieselpris. så Det är ju faktiskt så enkelt. Om man bara säger att ja, vi vill försöka ha ett mer lagom pris, ett pris som är som andra länder i, i Västeuropa ja, då skulle man naturligtvis ha kunnat haft det. Sen så påverkas priset naturligtvis av omvärldsfaktorer men skillnaden mot andra länder den är ändå någonting som vi här i Sverige kan besluta om. och Det kan väljarna också göra när de ska gå och rösta. Sen. Mm. Och vad är det då man behöver ta för beslut för att det ska bli billigare? Först och främst så måste reduktionsplikten ner på samma nivå som övriga Europanivå och där tror jag att vi är ganska överens. Sedan när det handlar om att man måste ju lägga satsningarna på rätt, på rätt häst mm. och inte exempelvis fokusera allting åt eldrift eller allting åt hybrid, utan det viktiga är att om vi ska göra den här omställningen som har diskuterats om nu i så många år, den måste ju vara rättvis för landet, inte rättvis vad som är politiskt korrekt för att för någon som sitter uppe i Norrland som har 20 mil till en större stad, de skiter i fallet är politiskt korrekt eller inte. Mm. Just det här med, med reduktionsplikten, det debatteras ju väldigt mycket om reduktionsplikten och det är många som pratar om det och det känns som att det är fler partier som, som säger att man vill sänka reduktionsplikten. Jag, jag frågar dig, <laughs> varför ja. sänks den inte? Man kan ju backa tillbaka lite. Det här var ju egentligen Miljömålsberedningen för ganska många år sedan kom fram till att vi skulle ha ett särskilt mål för vägtrafiksektorn och och sen komma på att det här skulle, man skulle införa reduktionsplikten. Man presenterade glädjekalkyler hur, hur lite på, priset skulle påverkas. Från Sverigedemokraternas sida var vi tidigt ute och sa att det här kommer inte bli, bli, bra, bli bra. Det här kommer bli allt för dyrt. Eh, nu har vi i alla fall börjat få med oss fler partier. Jag är övertygad om att kan vi bara få till ett regeringsskifte då kommer vi få en kraftig sänkning av reduktionsplikten. Men en regering där Miljöpartiet eller Centerpartiet har inflytande då finns det inga möjligheter, som jag ser det. Vi måste ha ett regeringsskifte till att börja med. Sen tror jag att vi, vi, kom, vi, vi kommer kunna få stöd från andra partier. Så det är fler partier som anammar Sverigedemokraternas syn på reduktionsplikt. Mm. När det handlar om äh, att vi måste få till ett regeringsskifte, där är vi också helt överens. Socialdemokraterna går till val nu med att pausa reduktionsplikten för att sedan året efter öka höjningen dubbelt för att de ska hamna i fas igen med den ursprungsplanen på på redaktionsplikten. Och eh, Det är ju exakt samma sak som att gå till val och säga att vi kommer att höja priserna radikalt. Så ja, ett regeringsskifte måste absolut till. Mm. Och Om det sker ett, ett regeringsskifte och det blir en, en regering med Sverigedemokraterna, Moderaterna och Kristdemokraterna och kanske Liberalen hur det blir, är det helt säkert att det blir då eh, lägre bränslepriser? Nej, det skulle jag väl inte. Alltså, man, man, jag tror väljarna ska, ska, ska tänka till här. Och, och nu har vi i alla fall Sverigedemokraterna har varit tydliga. Vi har presenterat ett tydligt lagändringsförslag. M och KD har också presenterat i alla fall en tydlig viljenriktning att sänka reduktionsplikten kraftigt. Men för Liberalerna, där har vi ju utmaningar, så att säga. Liberalerna har ingen politik för att långsiktigt kraftigt sänka reduktionsplikten och göra det mindre dyrt att köra, transportera varor eller tillverka mat för vårt lantbruk. Så att för vad gäller L så skulle jag säga att där, där, de litar jag inte på det här avseendet. Men jag, jag har ganska stort förtroende för att vi kan komma överens med M och KD i alla fall. Mm. Jag tror att vi skulle ha haft ett möte då med Liberalernas partiledare för en och en halv vecka sedan. Han fick ju ställa in i sista stund, men vi kommer ha det inom kort igen. Och Det är min övertygelse att om L ska ha en chans att överhuvudtaget överleva det här valet så måste de börja gå människor till mötes. Och, um, jag kan säga att 98 procent av Sverige vill ha lägre bränsleskatter och bränslepriser. Det behöver inte vara svårare än så. Mm. Då tänker jag som, som avslutande fråga som jag tror att många, det är det många tänker på och jag själv tänker på när jag är så högt. Hur mycket hur, mycket stor eller hur stor prisskillnad kan man få? Eh, jag menar Socialdemokraterna har pratat om några kronor. Moderaterna, Sverigedemokraterna har nämnt 10 kronor, Moderaterna har nämnt 5 mm. kronor. Hur mycket kan man sänka priset rimligtvis? Vipum. Finns det politisk vilja så kan man sänka väldigt mycket. Det finns begränsningar på EU-nivå, men det finns stora möjligheter att komma fram även där. Det har vi sett från andra länder. Så att det som saknas är egentligen inte möjligheterna, det som har saknats är viljan. Jag tror att um, de olika förslagen som har kommit fram idag ifrån då, från Sverigedemokraterna och Moderaterna till exempel, det är marginell skillnad på dem. Um, vi har idag då Moderaterna som säger att ja, men vi tar bort redaktionsplikten och vi vill inte låsa oss fast vid någon sommar så det blir fem kronor vid pump. Och Sverigedemokraterna säger 10 kronor. Skillnaden där är vad man vågar gå ut med. Därför att den här tillfälliga skattesänkningen som vi har nu fram till slutet av september, om inte den blir förlängd, den vill vi, den vill vi i Bränsleupproret se bli permanent. Och Blir den permanent, då hamnar vi nästan vid 10 spänn. Så det är en alltså väldigt marginal skillnad på de olika partiernas förslag här. utan Det handlar bara om att man ska välja samma ord, tror jag. Mm. Ja, det är mycket att partierna har ju befunnit sig i olika faser. också. Från SDs sida så har vi varit tidigt ute. Andra partier är lite senare på bollen och det tar ju tid att få ihop allting. där. de kan hända att de har olika kongressbeslut och annat också. Va? Men jag, jag tror att vi ska kunna nå i land och jag är också glad och nöjd över att vi har lyckats påverka fler och fler partier. Så att framtid, Man ska ändå se hopp mot framtiden i den här frågan, tycker jag. Mm. Ja, Det gör jag också. Jag tror att... Det blir väldigt svårt att inte sänka priserna om det blir ett regeringsskifte. För det är många människor som tittar på detta just i detta ämnet just nu. Mm. Då ser vi uh, hopp inför framtiden om det blir ett regeringsskifte med de sänkta drivmedelspriserna. Stort tack Martin Kinnunen och stort tack Peter Bokenhielm från tack så mycket. Tack så mycket. Tack så mycket.